på Vattenfall älskar svenska skidlandslaget. Vi backar upp i med- och motgång sedan 20 år tillbaka. Sverige kommer att försvara OS-guldet från 2010. Hellre gå ohotad in i mål med flagga i hand och mössa på huvudet. Det är bara gratulerar. Charlotte Kalla kommer ta Sverige mot guld på 4x5 kilometer. Där gjorde ni mål! Helt utpoppad med nedkabbad mössa och allting. Charlotte Kalla, vilket bragdlopp!